Okej, okay, idag så kommer vi starta bilen. Eller den har startat, det här är efter. Men idag tänkte vi ha en tävling. Ni ska gissa på vad bilen kommer landa på i hästkrafter i kommentarsfältet. Och den som gissar helt rätt på, liksom, på pricken. Det behöver inga decimaler, men den som gissar rätt vinner en poppy. Så gissa på nu, skriv en kommentar i kommentarsfältet vad ni tror att den landar på för max hästkrafter. Och njut av videon. Och njut av videon, så kör vi igång. Här kommer. Tjena. Tjena. Tjena allihopa. Välkomna till en ny video. Idag så har vi åkt till Gröndal och är på ett event som heter Disco Dans. Det är ett flerdagars event och det är på Gröndal mot stadion. Och det är så här camping och någon live DJ på kvällen och liksom, ja, men du vet, lite som gott att bli. Och så kör de och så, ja, sånt. Vi kommer att vara precis hit, vi är på Gröndal. Vi ska gå in, vi ska snacka med människor, biljakt är här. Vi ska väl in, filma lite bilar som sladdar, hänga lite med folk och så får vi se vad som händer. Ja. Vi rör oss in. Vi rör oss in. Bilen startar inte. Nej, men det är ju soppatorsk är det. Jag sa ju det på vägen hit att... Bilen fucking startar inte. Bilen startar. Kalle! Den här fucking bilen är värdelös! Och käften. Skämtar du med mig? Skämtar du på riktigt? Ja, det visade ju sig att vi bara stod lite på sniskan, va? Vi stod i lutning, alltså. Vi stod lite lutning. Sådär, i lutning så. Alltså åt sidan. Så soppan måste ju legat där till höger. Och vilket gjorde så att pumpan inte kände av det. Men vi rullstartade den. Hoppade igång på en gång. På en gång. Det är en typisk Saab-ägar-grej liksom. Ligger alltid på reserven. Ligger alltid så lite soppa så att om du står i lutning då startar den inte. Ja, så är det inte. Det är bara för att man räknar med att man aldrig behöver tanka den. För att den drar så jävla lite sås. Det är därför så då glömmer man bort bara så här, fan, när tankar dessa. Det var ju liksom 2 månader sedan man tankade den sist. Så bara liksom nu bara, oh shit, man måste tanka bilen också. För att den drar ju knappt någonting. Ja. Så nu ligger den på väldigt lite. Så att nu, vi har stängt av alla AC och sånt här och stängt av allt. Och spänner skinkorna på väg till Circle K. Och bort med alltså allt. Så. Tja. Idag hoppas vi att dagen är kommen. Dagen är kommen för att prova i alla fall. För att prova, ja. Precis. Så det blir liksom första gången som startmotorn går med pumpar och allting på. Mm. Och allt är på. Och precis. Med hopp om att den startar. Precis, det som var kvar förra gången det var ju typ kylan läckte lite sedan fick jag byta. Mm-hmm. Det var en tryckslang och den har jag fortfarande inte fått tag på. Metallrör istället för en vanlig sån där. Så det blir bra mycket snyggare när man kör sådär istället för sådär. Så nu liksom på marken liksom. Det är svårt att köra men... Men den ska inte köras med, den ska bara starta. Den ska inte köras med, den ska bara starta. Och sen bara för att boosta motivationen lite liksom. Och det är sen alla de här är spända. Jag fixar extra jord till... Koppla in de här.
till, ja men vi ska vänta med dem. Okej. Okay. Och sen, ja, kompressorhuset sitter ju på också som ni inte gjorde förut imorgon. Och sen... Tanken är fylld med sprit. Tanken är fylld med sprit. Vi har... Ja, men det är typ det. Vi har fixat lite säkringar och sånt här inne. Tittat nytt batteri där. Vi har... Panelen här har väl inte visat ens. Den var... Den är väl lite temporär, men det är ändå lite såhär nice med lite switches. Ja, men precis. Det är, den är jävligt temporär. Men... Det ska vara allt, ska det vara. Ska vara, alltså det är inte gjort så mycket. Alltså, den borde starta, för att det är liksom... Den borde starta även fast... Ja, den borde starta. Den ska starta. För att det är ju inte gjort någonting med... Alltså... Den har ju fortfarande komp. Och, eller det skulle vara om du typ så här fuckat någonting med topphållspackningen, men det... Annars ska den starta. För att det är liksom... Samma spår. Ja, man tycker det. Och... Alltså, det skulle vara om någonting är defekt som vi inte vet är defekt. Ja. Någonting som är köpt som är defekt. Ja. Vad det nu skulle vara. Någonting. Men... Ja. Bra, håll för loggen. När det börjar sponsra oss, då revealar vi varje flika. Ingen har ju någon aning. Det ja, men vi har ju i alla fall, vi har ju kontakt med Rasmus och Matte från precis, på PSI Motor. De som hjälpte Kalle med sprutet och härvan. De ska i alla fall sitta därifrån och via TeamViewer va, hjälpa till med en startmapp så att den kan överleva starten. Mm. Och så jag kan dra ut det här varje kväll. Med startmappen. Nej. Nej, men de ska i alla fall få den, hjälpa till att få den att starta och sen får vi ju ta den till mappning. Mm. Precis. Så vi ska slå en snigel till dem sen och så hjälper de till. Mm. Nej, men det här blir skitbra. Det här blir dunder. Det blir dunder. Nej, snacka med Rasmus telefon. Sitter i Ängelholm. De ska hjälpa oss med startmappen. Så bilen startar. Men jag sätter på spridare och spolare och sånt då. Nu är det dags, första gången. Hur känns det då, Kalle? Det känns skit. Det är lite för att den inte kommer starta här. Nej, den kommer starta. Ser den ut? Jag kan annars byta den där fort som fan. Kan du? Vad sa du? Ska jag byta tryggen eller? Nej, men vi ska kolla signalen nu bara. Kör bara ett par triggers. Alltså, köra motorn på några bara. Ska jag köra motorn? Jag har ingen alls. Nej. Kul. Alltså, kul. Grav. Jävla trötta grabbar. Jävla Rasmus. De har ju TeamViewer. Så att de styr ju Kalles dator. De från Skåne. Glöm inte kontaktstycket. Thank you.
Direkt. Klart som fan den startar direkt. Det är ju jag som har byggt den. Det där är fan coolt som fan. Klart som fan den startar direkt, ja? Har du oljetrycksgivare? Det verkar inte ha något oljetryck. Vi ska kolla det när vi får kolla inputsen. Jag vet inte om vi har fixat det. Vänta lite. Kan jag få tändning? Tändning. Ska vi få tändning? Starta direkt alltså. Det där är fan snyggt alltså. Vi har oljetryck. Lite i alla fall. Turbon på olja. Så kan du köra igång här några sekunder till. Om du vill komma och tömma en kopp. Turbon och olja i alla fall. Men vi ska kolla med inpulsen på. Jag vet inte om jag har fixat oljetrycksgivaren än. Ja. Skön grej att ha. Ja, den är skön att ha faktiskt. Man vet att man har. Hur är det ändå? Ja. Bara ladda och sen så räcker Känns sjukt då. Nu kommer jag sova en natt. Fan vad gud. Ja. Nej fy fan alltså. Det här har man fan längtat efter. Ja. Ja men det är riktigt gud. Det är magiskt alltså. Och den går ju liksom på sprit. Och den går på. Den går med turbo. Och den går med Cooper-inpackning. Och tomgångsmotor funkar. Den jag höll sig jättefint. Startar direkt. Ja det är gud. Ja. Fan vad skönt! Ja Kalle, hur känns det nu? Fan, alltså hur känns det? Det startade verkligen direkt. Ja men det är en lättnad, Det är schysst. Det startade direkt och allting lirade. Så att du har ju fan lyckats tänka igenom allting. Ja. Det är schysst. Det är schysst som fan. Och alltså shoutouts till fet shoutout till PSI Motor och Rasmus och Matte som som sitter nu, alltså vad är klockan? En klockan söndag. Är 12 en söndag liksom. De sitter och hjälper mig med uppstarten här. Det är fan precis, jag la precis på samtalet. 23:31. Det är sinnessjukt jävla support. Ringer liksom mitt i natten så här, tja, det är dags för uppstart. Ja, men skitbra, vi sitter. Och det är söndag och liksom Det är briljant. Det är helt alltså, får allting att lira. Mm. Sjukt trevliga. Nej, det är grymt. Det var verkligen grymt. Ja. Jävla mycket bättre det blev. Alltså den där härvan, den gjorde fan mycket. Det, det är så snyggt också. Allting är uppmärkt. Och alltså, som sagt, fet shoutout till dem. Mm. Men nu startar den. Alltså det är sjukt. Det är sjukt nice. Alltså, det är bara starta och lira. Det man tror verkligen inte ska hända. Mm. Det var bara ett litet strul där med V-vaxgivaren. Men det var bara att det var fel. Ja, då tog jag från E30. Ja. V-vaxgivaren från E30. Och bara satte på och då startar den, alltså. Mm. Ja, men det här är grymt. Och det som blir nästa steg, det är ju det tråkiga. Nästa steg, koppling. Det är att byta koppling. För jag har, nu är det originalkoppling och den slirade på original effekt. Ja, så att det skulle behövas byta i vilket fall som helst. Ja, men så. Men, och köra någon värsting koppling. Och sen så lär vi ju ta ut den på en sväng och livemappa den på gatan. Just det, ja. Kopplingen då är ju ett M20 svänghjul, M20 startmotor och en 6-18 tryckplatta och sen någon 6-puckad Sinter eller någonting. Så om du sitter har det. Sitter du på det? Precis, sitter du på det, då är jag jävligt intresserad. Så gärna redan ett omsvarvat svänghjul.
Det är väldigt intressant om du har ett som redan passar direkt på liksom. Precis, och startmotor. Så hela kittet liksom, ja. Sex av dem till kvart. Och signal, eller koppling, alltså lamellen vill jag köpa själv. Det är det som krävs för att vi ska kunna ut och ja. Liksom gatmappa den. Och har vi gatmappat den, då kan den nog bjuda en liten börn. Ja. Då kommer det komma en börn, det kommer komma en börn så fort gatmappen är klar. Ja. Blir en börn. Kanske det blir nog inte jättemycket svinande med gatmappen, men Det kommer bli en börn, alltså lågväxelbörn kommer det bli på lågt laddtryck. Och det kommer räcka. Det räcker med liksom 250-300 häst för en börn liksom. Men sen lär vi väl ta den till Skåne och köra en riktig mappning. För de bjuder ju på De sponsrar ju det här bygget. Ja. Med den delen liksom. Och det är jävligt schysst. Och innan vi sticker så vill vi ha en till shoutout till Nuke Performance. Nuke Performance. Som har hjälpt till med soppasystemet. Ja. Också bara varit sjukt trevliga och bara hjälpt till med det vi behöver. Sjukt lätt att ha att göra med. Om man har några frågor så är det bara att kasta iväg. Svara fort som fan på Instagram. De är lätta att göra med och de har hjälpt till som fan. Ja. Och de förtjänar också jävligt bra shoutout. Ja. Så jag kör Nuke Performance soppasystem. Bränsleradiator, fuel rail, filter och ett Y-kors mellan bränslepumparna. Det är det jag kör nu och det funkar hur bra som helst. Ja, du ser. Startade direkt. Ja. Och det där är gott för alltså, mer än vad du kommer köra. Ja, det är gott för bra mycket mer. Mm. Det är bra att ha ett soppasystem som pallar. Ja, men det är det. Soppasystem, det är liksom det är A och O. För att brister det så är det fucked liksom. Men ja, det lirar. Det lirar bra som fan. Faktiskt. Så det här... Det måste vara skönt. Det är skönt som fan. Just så kan ni bara prenumerera. Kan ni bara prenumerera. Ni kan gilla videon för att vad fan den har startat liksom. Ja, en like för start. Ja, en like för start. Och en like för burnout. Mm. Och en kommentar för. Och en kommentar för. Vad tror ni den kommer landa på i effekt? Ja. Vi kanske kan köra en tävling till och med. Om man vinner något, om man gissar rätt. Ja, typ. Precis. Om man gissar rätt så vinner man något. Då vinner man en poppy. Ja, vi kör det. Du vinner en poppy. Om du gissar rätt på effekt, vad den kommer få ut för effekt. Då måste du gissa precis rätt. Alltså inte med kommatecken, men alltså rätt på... Ja, rätt på, utan decimaler. Mm. Så, och det vi kan... Ja, lite specs då. Lite specs. HX75 Turbo. 830 kubik spridare. ECU Master Nuke Performance bränslesystemet. Ja, 2044 pumpar, etanol. Ja, men gissa på. Prenumerera, likea och gissa. Så syns vi i nästa video. Yes, tja. Tjo.